Vi går vidare i programmet. Vi ska hålla oss fortsatt inom teknik kan man säga, och hälsa. Vi har Klein Scientific på scen här. Ett Göteborgsbolag. Trevligt. VD Patrik Sund och Hanne Evenbratt, VP Kör igång. Tackar. Stora patientgrupper lider idag av sjukdomar som nästan antagit epidemiologiska proportioner, och där verktyg för att komma till effektiv bot eller behandling saknas. Artros och metastaserande cancer är två av de här områdena där hundratals miljoner människor lider av svår smärta och ibland avlider alldeles för tidigt i sviter av att en tumör har spridit sig. Klein är ett företag med två projekt som siktar på att lösa problem inom dessa två stora områden. Jag heter som sagt Patrik Sund. Och jag heter Hanne Evenbratt. Och vi ska berätta för er hur vi gör det här möjligt. Vi har två olika projekt. Ni ser dem här på skärmen bakom mig. Cellrace och Stemcart, båda i preklinisk fas. Och grunden till och vad som möjliggör att vi kan jobba med två så skilda områden är en gemensam plattform i form av en patenterad ytteknologi. Med hjälp av den kan vi med väldigt hög precision kontrollera och följa cellers beteenden Vi ska berätta om våra två projekt, Stemkart och Cellrace, som Hanne nämnde. Men först så tänkte jag göra en kort sammanfattning av vad Klein är, eftersom vi får en del frågor på det. Klein startade som ett teknikbolag med en egenutvecklad, patenterad nanoteknologi, eller en ytteknologi baserad på nanoteknologi. Men över tid så har bolaget transformerats in till ett renodlat rd bolag sedan ungefär 2018 med, som Hannes sa, två prekliniska projekt, vilka har utvecklats ur och också är beroende av vår eh, egen teknologi. Affärsidén som vi har den är ganska uppenbar. Vi tänker utveckla de här två projekten till den fas där ett större företag blir intresserat av det. Och eh, Antingen utlicensierar vi eller också så eh, säljer vi projekten då till ett större bolag. Och skälet i vårt fall, till skillnad från som Jan, nu vet jag inte om han är kvar här, men som han berättade om CombiGene, är att de områdena som vi jobbar med, de är så stora så det är bara större företag som kan ta dem till marknad. Det klarar inte ett litet bolag som oss, just när det gäller de här två projekten. Projekten heter CellRace som då är en cellbaserad cancerdiagnostisk produkt för att upptäcka metastaseringsrisk eller metastaser i väldigt tidigt skede. Och Stemcart är en stamcellsterapi mot, eller för att bota broskskador, där artros är den stora delen. Vi har en väldigt välmeriterad styrelse som har jobbat inom life science under många, många år. Vi har ett bra operativt team, där jag gillar att skryta om oss själva naturligtvis, eftersom vi är med där. Och sen har vi även två väldigt starka rådgivarteam, ett för vardera projekt. Stämkartrådgivare med en hel hög, tänkte jag säga, kliniker, ortopedkirurger, varav några två väldigt kända, Lars Pettersson och Mats Brittberg. Och vi har även ett gäng med rådgivare för Cellraids-produkten, och det är de som står bakom i produktidén där. Men då ska vi berätta lite mer om våra projekt. Stemkart är som sagt ett stamcellsterapiprojekt som syftar till att läka skadat brosk, där då artros är den största. Vad är då detta? Låt mig börja med att presentera själva problemet kring det här. Det kan uppstå skador på brosk av ett flertal olika anledningar. Och tyvärr så kan kroppen inte själv reparera skadat brosk. Så Resultatet av det blir en kronisk smärta och eh, en försämrad livskvalitet egentligen. De, de behandlingsmöjligheterna just nu, det är att man så gott som alltid, eller alltid, börjar med läkemedel. Smärtstillande läkemedel, som man får äta under väldigt lång tid, under väldigt många år. Eh, man kan komplettera det här naturligtvis med en del sjukgymnastik och stärka upp muskler, försöka avlasta leder i största möjliga mån. Men förr eller senare så kommer man att bli tvungen att göra ett kirurgiskt ingrepp, i värsta fall att byta en hel led, alltså göra en proteskirurgi. Även proteser har en begränsad livslängd och det gör ju att man vill skjuta det i framtiden så lång tid som möjligt också. I en del fall så kan man använda sig av en typ av cellterapi, som man gör på den samma patient som har problemen. Så man plockar ut lite celler från brosket eh, på en annan del av eh, samma eh, led. Man odlar upp de här, renar dem och sen stoppar man in dem på det stället i leden som är värst drabbat av sjukdomen. Det här kan reparera till en viss del och hjälpa under en tid. Men naturligtvis så är det önskvärda att hitta en, eh, ett sätt att läka skadan ordentligt och också att kunna ge det till många olika patienter, och inte bara in och ut ur en och samma patient. Som ni förstår så är det ju detta som vi siktar på med vår lösning i Stemkart. Vi använder oss av någonting som kallas pluripotenta stamceller, alltså stamceller som kan bli vilken annan typ av cell i kroppen som helst. Det som styr vad det blir för en cell är hur man differentierar de här cellerna. Alltså hur man utvecklar dem till att bli en viss celltyp. Det vi gör är att vi använder oss av vår nanoteknologi för att styra cellerna till att bli bara funktionella unga kondrocyter, alltså broskceller. I och med att de är unga och funktionella så kommer de också kunna läka ett brosk. Så om man stoppar in dem här i en skada så har det möjligheten att bilda mer brosk på plats och därmed se till att den här skadan lägs. Det finns väldigt mycket mer saker i ett brosk än bara celler. Det är bara en liten procentdel som är celler, en 3 procent, som är celler i ett brosk. Resten av den här tuffa vävnaden, som får stå ut med mycket, den består av sådant som cellerna då producerar, till exempel kollagen och agrikaner och lite olika sådana saker. Och då är då tanken att i och med att man använder sig av våra celler som kan producera det här och därmed väva igen skadan, det är så det ska gå till. Vi har redan nu publicerat en hel del resultat i vetenskapliga tidskrifter som har bland annat att göra med just differentieringsmetoden, alltså utvecklingen från pluripotenta stamceller till broskceller. Den här processen finns några stycken exempel här på, på tavlan av våra publikationer. Och dessutom så jobbar vi vidare också med att validera cellkvaliteten hos de här olika cellerna. Kontinuerligt arbete måste alltid göras, mycket viktigt. En del av det har vi också publicerat och ni ser här på tavlan en, ett exempel på en bild som vi har publicerat tidigare, där vi ser på ena sidan ser vi hur vi har bildat då eh, broskceller från våra pluriprocenta stamceller. Och i det andra fallet så jämför vi det bredvid med eh, mogna kondrocyter redan. Så ni ser eh, skillnader och likheter i färger och, och så vidare. Det är det vi tittar på. Det är ett sätt att titta på kvaliteten på celler. Just nu så jobbar vi med läkningsförsök med våra celler i brosk. Det vi gör då tillsammans med våra kirurger, som vi pratade om tidigare, det är att vi från operationer får brosk, överblivet brosk som inte kommer vara kvar i den kroppen längre så att säga, som annars skulle slängas. Det får vi med oss till vårt labb, så gör vi en liten kontrollerad skara där i. planterar våra celler och tittar på läkningsprocessen. De här resultaten ser vi fram emot att berätta mer om vid ett annat tillfälle, men än så länge är de inte tillräckligt färdiga för att berätta om, så ni får helt enkelt hålla er en stund till. Så för att sammanfatta just fördelarna kring Stemcart, som vi ser det, det är ju dels det här att återställa broskets funktion, det känns väldigt viktigt. Dessutom så ser vi hur vi kan minska lidande och även undvika proteskirurgi i längden, genom att vi kan stoppa in de här cellerna i ett tidigt skede. När någon fortfarande äter sin smärtstillande behandling, så kan man istället då läka igen det här problemet redan i det läget och då på det sättet dels minska lidandet och dels slippa proteser. Dessutom, som jag började med där, var just att få den här produkten ut till en stora grupper av patienter. Så att man inte tar från en patient tillbaka till sig själv, utan det går att skala upp och ge till den stora massan av lidande patienter. Så hur stor är då marknaden kring Stemcart? Eh, tyvärr måste jag säga, så är den Gigantisk och den är växande. Med den åldrande population så blir den också större, det går inte att frångå. Vi har valt att ta några exempel här på väggen som handlar om bara knäprotesoperationer. Och låt mig då nämna att 2014, bara i EU, så gjordes 580 000 totala knäprotesoperationer. Det är galna summor eh, och vi hoppas att det här ska kunna vara ett sätt att för folk att slippa göra den här stora operationen. Så hur ska man då nå fram till den här stora marknaden? Som ni ser högst upp, eh, de här pilarna, lila pilarna, det är utvecklingsprocessen, det är så den ser ut, eh, för produkter av den här typen. Eh, lite förenklat naturligtvis. Så alla, alla sådana här produkter måste denna vägen vandra. Det är till mycket likt läkemedelsutveckling, men det ser lite annorlunda ut inom fasstudier eh, och så vidare. Eh, som ni ser i ramen nedanför, den den en liten blå ram där, eh, där är det som vi på Klein ska göra och redan gör. Eh, där finns det med de här sakerna som jag redan har nämnt om eh, eh, läkningsstudier och sådana här saker. Så vi ser att vi kommer in i fas 1 och sen så behöver vi en större partner med större muskler för att ta vid. Så mycket om Stemcart. Vi växlar över till vårt andra projekt nu, Cellrace, en cancerdiagnostisk produkt, och jag låter Patrik ta vid. Ja, då ska vi göra det. Eh, vad är problemet här? Cellrace är en cancerdiagnostisk produkt. Det finns ju många sådana. Problemet idag är att det går inte att hitta metastaserande, eller invasiva eller elakartade celler, om ni nu vill kalla dem det, innan de väl har gett sig ut i kroppen och börjat bilda metastaser. Det som ni ser på bilden här, det som är orange eller gult, beroende på hur ni ser, det är en tumör. I vårt fall jobbar vi med brösttumörer kallar det för en primär tumör och den består, kan bestå av både icke-invasiva men invasiva celler, elakartade och godartade. Problemet är som sagt att man kan inte se vilka som är vilka förrän de väl har börjat ge sig ut i blod eller lymfströmmarna och på så sätt sprida sig till, till övriga kroppen. Varför är detta viktigt? Då? Jo, därför att 90 av all död i cancer kommer eller beror på att Tumör, tumörceller har spridit sig och bilda metastaser. Och, eh, nuvarande metoder, som jag sa, kan inte upptäcka det med säkerhet förrän det har börjat att ske eller redan har skett. Och det leder ju naturligtvis till att ett antal patienter blir felbehandlade eller feldiagnostiserade kan man säga också, både över och underbehandlade. Den lösningen som vi tittar på är att istället för att titta på olika delar som biomarkörer och genmarkörer, är att vi har vi valt att titta på hela cellen, hur de beter sig, de levande tumörcellerna. Och vi tittar då på rörelse över de ytorna som, som Klein har som en patenterad teknologi. Idén är att det här ska bli en så kallad IVD-produkt, en vitrodiagnostisk produkt. Och... Eh, eh, det innebär ju då att den kommer att användas i labb men, men kan användas i många olika, olika varianter. Vi mäter rörelser, som jag sa, och vi kan mäta väldigt små variationer med väldigt stor noggrannhet. Och dessutom så har vi valt att använda oss, börja utveckla en analysmetod baserad på det som ni säkert har hört talas om som hetast i all, alla branscher, verkar som artificiell intelligens. Varmed man kan, det är ju egentligen en algoritm som kan analysera väldigt mycket data på väldigt kort tid. Och det kommer att göra att vi kan accelerera de här studierna. Hur ser då en behandlingsgång ut? Jo, normalt sett så tar man en biopsi på alla tumörer, alltså en bit av tumören. Och Sen analyseras den med någon form av diagnostisk metod för att ge behandlare och läkare ett underlag för att välja behandling för just den patienten. Och Det är precis här vi tänker oss att cellrace kommer att passa in. Fast cellrace har då flera steg. Dels den här cell eller cell celler som rör sig över en yta som vi mäter på. Sen analyserar vi alla de rörelserna och så får vi fram ett resultat som då ska relateras till metastasering eller ej. Och ge ett underlag för individuell behandling. Vi ändrar alltså inget existerande arbetsflöde för onkologer eller, eller behandlande läkare. Så här långt så har vi visat att vi kan säkerställa, som jag sa, väldigt små, men dock väldigt tydliga skillnader i de här rörelsemönstren mellan invasiva och icke-invasiva tumörceller från celllinjer. alltså linjer som man vet är metastaserande eller ej, dock tumörer. Och bilden till höger här visar ju... Detta där de röda staplarna är från tumörceller som kan sprida sig, alltså invasiva och de gröna icke-invasiva, även om det är väldigt små rörelser. Och vi kan göra det dessutom med väldigt hög specificitet. För de av er som gillar medicinsk statistik så står ju siffrorna där uppe. Vi har valt att med dessa resultaten har vi ännu inte publicerat, eftersom att vi vill kunna patentera vissa delar och då får man ju hålla på det. Fördelarna med cellrace är naturligtvis att man kan upptäcka risker tidigare än vad man kan göra det idag, eller sådana man inte upptäcker alls idag, för att kunna plocka fram rätt individanpassad behandling. Och just nu, så, som jag sa tidigare, så arbetar vi och har gjort med bröstcancer, men tanken är att den här produkten ska kunna anpassas till alla typer av metastaserande cancer eh, för att då öka antalet potentiella användningsområden naturligtvis. Kostnaden, eh, ursäkta mig, marknaden som ni ser här, den är ju... Det, det förstår ni säkert att den är väldigt, väldigt stor. Eh, det diagnostiseras ungefär två miljoner nya bröstcancerfall bara i världen. Eh, och på dem enbart i USA så tar man en och en halv miljoner biopsier. Man, man kan ju säga att man tar minst en biopsi, annars är det ingen idé att konstatera och testa en cancertyp, men ofta tar man flera. Kostnaden för varje sådant diagnostiskt test det varierar ganska mycket beroende på idag, beroende på vilken, vilket test man kör och också vilken del i världen man befinner sig. Men att använda sig av en genomsnittlig kostnad på ungefär 10 000 svenska kronor, det är inte alls orimligt. De test som körs idag, genetiska markörer till exempel, kostar mångdubbelt det. Så bara applicerar man de här kostnaderna på, på bröstcancer så förstår ni hur, hur stora marknaderna blir. Och, och sen finns det ju fler naturligtvis. Vägen till marknad för en sån här produkt ja, den är inte så där väldigt olik det som Hanne berättade om Stamcart. Det finns en process. Den ser lika, lite olika ut än vad ett läkemedel gör för en diagnostisk produkt. Men det, det är samma typ av utvecklingskurva. Och på samma sätt så ser vi att Klein ska utföra en del. Vi har ringat in de här med, med en blå ram. Och de håller vi på med som sagt. AI-metoden håller på att utvecklas och så vidare. Sen räknar vi då med att vi ska få in en större aktör som kan ta den vidare och bli partner med oss och ta den vidare till marknad. Det om Cellrace. Vad, vad tycker vi att ni ska ta med er här då? Jo, Vi tycker väl att eh, ni ska veta att Klein har en, eh, en unik patenterad teknologi. Vi befinner oss i den absoluta framkanten när det gäller teknisk utveckling för inom, inom Life Science eller healthcare. Vi har två projekt internt som börjar närma sig kliniska faser. Och Vi tycker väl att ni kan hålla utkik efter framsteg inom StemCard när det gäller våra ex vivo studier det som Hanne berättade om, för det kommer att komma fler här under hösten sommaren och hösten. Och även den utvecklingen som sker i Cellrace när det gäller att börja accelerera det projektet med hjälp av vår analysmetod. Där tänkte jag faktiskt stanna, eller vi tänkte stanna och vänta på frågor. Och, eh, er för att ni lyssnade så här långt. Stort tack för detta. Jag vill påminna alla att ni får gärna skicka in frågor. Det gör man via sms oavsett om man sitter här i rummet eller om man tittar digitalt. Stort tack för detta. Intressant. Nu fokuserar ni på de här två projekten då, fullt ut. Yes. Mm. Ni hade ett projekt också med Astra? Eh... Varför måste du ta upp det? Ja, ja, men jag, men jag, det. jag tror alla gillar <laughs> Astra. Ja, jag, ska, jag ska berätta hur det ligger till med det. Vi har ett avtal med Astra uh, om, där de håller på att utvärdera vår uh, ytteknologi mm. i ett väldigt stort uh, också ett stamcellsprojekt som de har fast det är en, en helt annan typ av sjukdomar och celler. De håller på med hjärta Uh, uh, och där är vi med, det är riktigt. Mm. Dock är det skillnaden där att det här är ju Astras projekt, det är inte vårt. Nej, uh, så där levererar vi vår teknologi och säger de att de vill fortsätta använda den, säger mm. de att det blir en, en produkt av det, då är det ju bingo för Klein. Men mm. vi gör ingenting annat i dagsläget mm. än att leverera vår teknologi till dem. Uh, det innebär också att resultat därifrån är det Astra som släpper uh, och vi mm. bestämmer inte över det. Nej, just det. Uh, så där är situationen när det gäller det. Ja, det är helt utanför er kontroll kan man säga. Uh, ja, förutom att vi levererar vår teknologi då förstås. Om mm. vi stämmer över den och det är ju reglerat vem som äger vad och så. Mm. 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 Jag tänker att vi, vi kanske kan börja med diagnostiken här, lite grann. Vem är tänkt slutproduktanvändare? Alltså vem är tänkt att använda produkten mm. sen uh, när, när man väl tar den vidare? Är det, in, in, in i vårdkedjan? Ja, in i vårdkedjan för att vara lite mer. För att du nämnde det lite grann. Det lät mm. lite som att du pratade om forskning, och det är väl. Första steget, eller ser du det alltid, att det ska vara slutmarknaden? Nej, men vi ser ju att det här ska bli en eh, produkt som patologer och behandlade läkare, alltså onkologer, mm. cancerläkare, ska använda sig av. Mm. Den ska in i vårdkedjan. Sen är det ju inte meningen att den ska ersätta precis allting som finns. Det är ju många som <laughs> resonerar så. Eh, det funkar ju inte riktigt, utan eh, mm. det här är ju en produkt som ska bli ytterligare ett verktyg för att ge rätt behandling tidigare till rätt patient och så vidare. Det ligger väldigt mycket i linje med de senaste årens utveckling mot personanpassad behandling och så vidare. Mm. Så den, om man tänker just den produkten, behöver man ha Key Opinion Leaders och liknande? Hur ser det ut där för er? Eller är det inget som är, är viktigt i den fasen är nu? Nej, Nej ja. jag bara skojar. Nej, mm. det, kan, det är klart att det kommer att vara viktigt också. Men eftersom att vi har sedan några år tillbaka tagit ett strategiskt beslut, att vi till skillnad då från vad Jan pratade om, mm. så har vi så stora områden så att vi tror inte att Klein, lilla Klein kan täcka det. Vi kommer att behöva en eh, större partner som tar vid och gör det. Och de har ju detta redan uppbyggt. Det är ju sånt som vi redan har påbörjat natur naturligtvis, och diskussioner om, precis som Jan sa, att de har på sina olika eh, områden. Då. Ja, just det. Eh, så att det, det kommer säkert att behövas. Men jag, det, det är ju inte ett sådant område där du, som är så nytt så att du behöver eh, liksom uppfinna hjulet, utan här är det ju eh, återigen ett stort företag. Eh, det har delvis, även vi, har ju kontakter inom cancer Eh, vården, cancerläkare, så det gäller ju att få dem att testa när det, produkten väl är färdig. Och, så. och det är klart att det går mycket lättare om du har en större spelare med dig mm. än om du ska göra det som litet företag. Jag tror alla är så där lite nyfikna kring det där, hur dina mm. tankegångar mm. går där, kring större partners. Är det liksom ett stort eh, medtechbolag eller är det liksom AstraZeneca? Eh, farma som är intresserade av sådana här projekt tror du? Liksom. Eh, Om, för jag antar att det ja. faller inte på hans bord utan på ditt bord, antar jag, att, att jobba med partner? Du kan få partner. det. Ja. Mm. Ja, naturligtvis är det ju så att... I, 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 det är inte naturligtvis men idag så är det ju så här att de stora farmabolagen som, eh, som finns med inom onkologiområdet, alltså cancerläkemedel, vilket de flesta finns idag, eftersom att det är så stort, de har de senaste åren blivit tvingade att titta på diagnostiska lösningar, kan vi ju kalla det, beroende på att det finns ett krav idag på att varje nytt cancerläkemedel återföljs av vad man kallar för en companion diagnostics, alltså en åtföljande eller medföljande diagnostikmetod. Annars får man inte ens det godkänt. Mm. Tidigare var det ju så att det var egentligen bara diagnostikbolagen som pysslade med diagnostik och läkemedel med läkemedel. Men man kan ju absolut tänka sig diagnostikbolag eller medteckbolag för det här också, eftersom att gränserna att flyta ihop lite grann. Men det har ju något, självklart på grund av den här senaste trenden, och det är bara de senaste tre, fyra åren, så har ju det ökat intresset hos de, de stora farmabolagen för den här typen av produkter också. Mm. Dock kan jag inte säga mer om vem. eller så vi pratar med Nej, nej nej, det brukar vara så. tyvärr är <här> aldrig ja. någon som försäger sig. heller Jag tänkte på det här med, med stamcellshistorien. Ni, ni sitter nu i labbet och tittar. på den här. Jajamän, ja, det gör vi. Mm. absolut nej, Kan vi förvänta oss liksom det här påveröken, eller vad man säger, att, jag, att man har ett resultat? Lite smygresultat har vi börjat å, å tala om redan, men mm. eh, mer kommer allt eftersom beroende på när, när vi ser att vi kan eh, släppa det där helt enkelt. Så vi har en plan och vi jobbar efter den. Mm. Eh, så det, det kommer komma. Mm. Mm. Spännande. Vi, vi har fått en fråga av publiken också. Största risken framåt? Vad ser ni för risker för Klein? Största risken för den här typen av bolag som vi är, små bolag, listade bolag inom life science, är alltid, utan undantag, att du inte har tillräckligt med pengar. Mm. Och Så är det även för oss. Mm. Så det är, det är den största risken. Sen kan man alltid börja prata om en mängd andra risker, som man egentligen borde prata om i samband med möjligheter också. Men det är klart att en del tycker ju att ja, men om någon annan kom, kommer på något bättre det kan vara en risk. Mm. Eller om någon annan kommer på något likadant. Inom stämkart till exempel så är inte vi ensamma om att, att försöka ta fram en sådan äh, äh, terapi eller lösning. Mm. Men Samtidigt är det ju så att ju fler som jobbar inom ett område, ju lättare är det att få uppmärksamhet, ju lättare är det att ta det framåt och ju lättare är det att få acceptans för det du gör. Och Stamcellsterapi eller cellterapi är ju nya grejer. Det är ju ingenting som har funnits i, i hundra år. Ja, men det är väl ändå ganska få man känner som har genomgått det här. Detta. Jo, men <laughs> så, säger, så och, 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 och vad beror det på egentligen? Hur vi, vi pratade om det tidigare här, mm. um, om genterapin. Mm. Att det inte var så stort i Sverige och sådär. Hur, hur ser ni på, på, på stamcellsidan? Det stora problemet är att det, ja, Nej, jag körde. Mm. Det stora, stora problemet med stamcells- och cell, cellterapi och även genterapi det är ju att godkännandeprocesserna har inte varit anpassade för det. Och Eftersom att godkännande processer har man för att se till att läkemedel och, och, och diagnostiska produkter och så vidare eh, är säkra att använda. Så det är ju patientsäkerhet man tänker på. Mm. Och de godkännande processer, framförallt för läkemedel, då, som har funnits där om man skulle applicera det på cellterapi till exempel, och det är i och för sig samma sak när det gäller genterapi, så kan man inte komma igenom. Det har, varit, det har varit rent tekniskt omöjligt att komma igenom. Eftersom att till exempel fas 3-studien, som är då den studien som är till för att man ska få ja eller nej, mm. alltså godkänt eller ej, den går ut på att man designar en, du designar en studie, så kör du studien och så, av, så slutar du den och sen utvärderar du den. Men om du har transplanterat in celler i kroppen som är levande, som har börjat, som Hannes säger, att växa och bilda nytt brott, hur ska du avstanna det? Mm. Det går ju inte där. Va? Så redan där kör man fast. Så att de, de här metoderna och processerna har inte varit anpassade. Nu är de eller börjar och blir det. Lite grann. I Japan till exempel har man gjort detta väldigt tidigt. Där man då redan efter fas 2 får börja sälja produkten och så använder man en utvärdering av patienter under en viss tid. Jag tror att det är fem år, men jag är lite osäker på det. Som den här fas 3-delen. Jag måste lägga till här också att eh, vi tittar ju naturligtvis på andra, vad andra gör i, runt om i världen. Och En av de publikationerna som vi hade här på listan är en så kallad ”review”-artikel där vi studerar vad andra har gjort och jämför med vad vi ligger till eh, jämfört med dem. Eh, och Det är väldigt intressant för oss för att liksom se hur, eh, hur vår skiljer sig från andra och så vidare. Och Där ser vi att det är ingen som är egentligen helt framme än, utan vi följer med i den strömmen precis som är tänkt. Så det är en bekräftelse för oss att vi är i rätt läge. Mm. Mm. Intressant. Tiden går väldigt fort, så vi hinner inte med så mycket mer. Vi kanske kan köra en sista fråga. Skydd av den här unika tekniken som ni har, hur, hur ser det ut? Och... Ja. Nej, vi har en patentstrategi som vi har faktiskt använt oss, av, använt oss av sedan Klein bildades. Vi har patenterat naturligtvis vår egen teknologi sedan ett, några år tillbaka i alla marknader som är av betydelse. Och Sedan när vi anpassar våra ytor så, så fortsätter vi att patentera dem som produktpatent. Och det har vi redan gjort, vi har ansökningar inne. Men sen kan vi också tänka oss att vi patenterar de färdiga produkterna så stämkartprodukter när den är klar cellarisprodukter är den är klar eh, beror lite grann på om de hinner bli godkända eller inte innan dess mm. så att vi har en ganska tydlig sådan strategi och skydda allt vi gör just det, och i den närmaste tiden är det någonting särskilt vi ska hålla ögonen på när det gäller Klein? Ja, det som ligger närmast det var det jag sa där att eh, resultaten från den här ex mm. vivo-studien eller mm. cellbrosk-försöken eh, som vi håller på med kommer att bli väldigt viktiga för att eh, ta det projektet framåt. Det är vi ja. redan igång med. Mm. och Det kommer vi som Hannes sa att presentera löpande faktiskt. Inte en sån här stor Big Bang utan vi kommer att tala om allt. Spännande. Och det förväntar vi oss komma in i pressmeddelanden och sånt? Ja, absolut. Mm. absolut. Ja. Perfekt. Ehm, stort tack för detta. Ehm, vi ska ha en paus och bensträcka det här. Ehm,